över 40 år så har hon gång på gång briljerat på scenen på bioduken och på TV-skärmen det är oavsett faktiskt om det har handlat om roller i Göta kanal och Åsanisse eller gestalta bister polischef Åsa har jag inte varit med. Inte Åsanisse. Nej ja. Men bister polischef har det varit i alla fall. Ja, det har jag varit. Ja. Mm. eller till exempel klassikerna Shakespeare, Strindberg, Chekhov eller Ronil, oavsett vilken roll och vilken genre. Mm. Alltid lika lysande. Nej. Inte jo, alltid, men, det, men Nu okay. bestämmer inte du Nej, det, för nu, nu är det jag du. som har skrivit den här på honom. Så nu bestämmer jag att jag tycker att du är alltid ja. lika lysande. Men lite självkritisk, det var du genast på en gång. Ja. Då måste jag måste nästan fråga om det. Mm. Vad känner du när jag säger alltid lika lysande? känner jag att det stämmer inte. För det är man inte, det är ingen som är. Men det finns... Eh, kanske, en, kanske att de senaste 20 åren, eller 15, har varit väldigt bra. Mm. Och då får man den, det epitetet, men vägen dit har inte varit lysande hela tiden. Tack och lov skulle jag vilja säga. Ja, då hade man inte lärt sig någonting kanske? Nej, och man hade inte, det, det finns liksom ingen rimlig möjlighet. Det brukar ju vara så att antingen har man en jätteflygande start mm. och så blir det lite stiltgetag och så lyfter det igen. Eller också är det så att man är väldigt bra fram till 40 och sen dippar man ner och så händer inget mer. Det finns ju olika sorts talanger kan man säga. Man mm. har en, en grundtalang och den utvecklas på olika sätt. Vad man nu gör med den genom livet och vilka chanser man får och hur intresserad man är, skulle jag vilja säga, av att bli bättre och bättre. Mm. Bollen ligger ju hos dig väldigt mycket Jag tror inte också. ens att jag sa Marie som varmt välkommen. Jag Tack. gör det nu istället. Nu säger, du det. Ja, nu säger jag det. Det går bra. Eh, du är ju... Eh, nu eh, aktuell, högaktuell med mm. eh, ja, Elverket och Dramatens Markisinnan de Sad. Berätta lite grann vad den pjäsen handlar om. Markisinnan de Sade, så tjusigt namn. till att börja med. Eh, Den är skriven av den japanska författaren Mishima som begick eh, självmord 1970 i Tokyo. Han eh, var en, en oerhört karismatisk person som eh, han levde ett dubbelliv. Han levde öppet homosexuell, men hade även hustru och två barn. Han hade dessutom en egen armé på 100 soldater. Han tyckte att japanerna var fega. som inte reste sig mot amerikanerna. Han var en mycket sträng puritansk person. Vacker, stilfull. Han var nog väldigt fascinerad av de Sade, som skapade sadismen, uttrycket sadism. Och skriver om Marquis de Sade. Och hans familj på 1700-talet, alltså vid franska revolutionen. Och, eh, den här Pjäsen handlar om markisinnan som ingår i äktenskap med markisen och som i stort sett i 18 år sitter inburad. Därför att vad han sysslade med det var inte särskilt eh, anständigt. helt enkelt. Och det hade inte varit anständigt idag heller. Mm. Så att det är ingen skillnad. Han hade väldigt mycket sexuella riter för sig. Han hade, han begick, ja, man kan säga att han begick eh, övergrepp på småflickor och allt möjligt. så idag hade det inte varit roligt. Eller var det var inte då heller. Men vi spelar alltså, det och Jag spelar mamman, och jag har två döttrar, Maria Bonnevi och Anna Gill. Spelar. Och den är, alltså, och är det två där Den ena, som spelar av Livia hon står för synden. kan man säga. Mm. Hon har inga regler mot någonting. Det är en sån där sanningssägare som finns överallt. Du vet, I Vildanden, Gregers välde och de går omkring i samhället. Det finns alltid någon på en middag som ska säga sanningen till dig. Va? Mm. Vad de egentligen tycker om dig. Mm. Som vågar göra det. Ja, och som ja. har det som en sport, alltså. Ja. Fast hon är oerhört otsexuell också. Sen är det den andra kvinnan, Elin Klinga, som är djupt religiös. Hon har kristen men hon bär också synden i sig. Man kan säga att alla de här kvinnorna. Pigan Charlotte, Mia Benson, också. Vi har det är det alltså delar i en kvinna. Kan man säga. Mm. Det är ju ett språk som inte är så lättillgängligt. Det är inte där ska man fika på Sergels utan mm. det är mm. klänningar. kjolar, hår. Och I det där så finns då all den problematik vi har idag också. Mm. Och vad jag bara mest är intresserad av, Orkar människor idag lyssna på en text? Det tror jag är svårt. För vi är så varnar vi, du vet, att det däckar det upp. och det snabbt, Men Vad menar du, du det, som, det enda som kan oroa dig är om de orkar lyssna på den texten alltså i, med språket med tanke på hur språket är eller med tanke på hur tungt det kan vara att uppleva att vi är likadana än idag som vi var då när det här ska utspela sig på 1700-talet. Att Nej. vi har samma liksom, komplexitet. Ja, jag förstår vad du menar, tror jag. Nej, det tror jag inte man är... Att, det Utan det är själva språket med. du tänker på? Ja, därför att det är ju inte på vers och det är inte på rim. Men det är Ändå ett upphöjt språk. Mm. Det är ett upphöjt språk. Verben ligger inte alltid där de ska. Och det är, så man får lyssna länge innan man kommer fram till slutklämmen. Mm. Och det är, är, kräver öron, att man orkar. Att man sitter där, i ryggen. Lika raka som vi är där. För, och lyssnar man, så blir det jättespännande. Lyssnar man inte, så ja, då, är det, då orkar man inte höra det. Det är en tre timmars kväll. Men är, jag tycker att det är lite en liten process man går igenom varje gång man sätter sig på teatern. Att från det här snabba och bilder och blixtrar och rubriker och ord och sms och mobil och pip och bling så måste man liksom landa i den där teaterstolen lite grann och komma in i ett helt annat tempo. Ja, det, det är liksom en liten precis. inre resa varje gång. Ja, det är ju det teatern är till för. Ja. lite grann Exakt. kan man Berätta en historia i lugn och ro, lämna allting bakom sig, stänga dörrarna. Kasta ut mobilerna, bara. Mm. Ja. Du, eh, du är ju eh, väldigt, väldigt bra på att leverera eh, repliker och väldigt, väldigt bra på att leverera egna repliker, också, egna citat. Ur verkligheten. Alltså, citat. Jag trodde mm. du citat. trodde att jag skrev. för det gör jag, inte, nej. Nej, utan jag, tänkte, jag tänkte faktiskt att vi skulle kika på några citat som mm. du har levererat som jag har fastnat lite extra för. Om det känns okej. Okay. Teatern är en passion. Det här yrket är på liv och död. Det bara är så. Kan du beskriva den passionen? Ja. Om man ska välja det här yrket –så ska man nog säga till en ung man eller kvinna att om du inte är beredd att satsa, så, går, så gör det inte. Därför att det, är, det kräver så oerhört mycket av att lägga privatliv åt sidan. Det är fyllt av nervositet. när man går in på en scen Ridån går upp. Det går inte att föreställa sig tror jag, hur krävande det är om man inte har gjort det. Och sen denna självkritik som finns hela tiden. Tycker man om mig? Nej. man tycker inte om mig. De flesta går in med det. De tittar inte på mig, de tycker inte om mig. De tycker bara om dem som står bredvid. Men det är den här totala koncentrationen och den Alltså, hade jag vetat vad jag vet idag mm. så hade jag aldrig blivit skådespelare. Är det så? Ja, därför att jag tror att man har alltid en grej till man skulle kunna göra. Eh, nej, jag har fått ut väldigt mycket av det. Jag har haft tur och men, intressanta människor och allt. Men ett sånt oerhört jobb som det är. Alltså. Det är ju så fruktansvärt nervöst helt enkelt. Men är det fortfarande det? Ja, det är värre än någonsin. Alltså. Och jag vet inte vad man är rädd för. Man irriterar för... Att inte är bli älskad för... kanske. Förlåt. Att inte bli älskad ja. kanske. Det är väl grunden i allt? Grunden i allt. Mm. Att de, någon ska tänka att man ska hon aldrig sluta med den här Hon har ju varit med nu så länge. Kan hon inte bara gå? På. Det tror jag faktiskt ingen Nej, tänker, jo, men... men Jag tänker det. Men så här, det är så, för mitt andra citat var nämligen att jag känner mig sorgsen när jag tänker på att jag har varit så jävla självkritisk att jag inte kunnat njuta av tillvaron har du sagt. Och det... Det kom en storm där för nu kommer jag få massor med brev. Jag, har... jag svär väldigt mycket Nu jag tänkte att jag ska inte svära idag, men nu är det du som. Har... Nu var det, jag det var som en svår. gammal svårdom. Det var jag som sa. Ja, ja. ja alltså att man är så självkritisk, ja. Det tror jag de flesta är. Och det, det behöver man inte hålla på med teater. för, Du kan ju inte träffa en ung tjej att hon säger. Vilken ful näsa jag har. Sitt man och tittar på en ursnygg näsa. Jag hörde en av våra vackraste unga skådespelare häromdagen mm. säga till mig: Du förstår att det värsta för mig är att jag har en sån ful näsa. Så jag sa han: Men du, du har alltså en oerhört. Nej, men det är ju hela mitt problem! Så, ja, men jag har en ful näsa. Så jag, jag har en sån där Nordköpnings Du sa: jag, Du som har. Alltså, förstår du? Det är det här. Mm. Och sen att man aldrig tycker att det man har gjort men när jag tittar tillbaka det var det jag ville komma egentligen. När jag tittar tillbaka på vad jag har gjort. När jag tittar tillbaka på hur jag såg ut. När jag tänker tillbaka och jag skriver i dagbok mm. så tänker jag ja men det var ju bra. Ja. Jag var ju bra. Det var ju en söt tjej. Det var ju inget fel på det där. Varför kunde jag inte tänka så då? Nej. Det är det som är så grymt va? Och ärligt talat ska man vara helt ärlig så har jag då aldrig hört två killar sitta och prata om att jag, men jag har så ful näsa och jag har så ful Eller, liksom, det låter mm. inte alls så. Nej fast jag undrar om de inte tänker det men de säger det inte det ju... men de är inte lika utsatta som vi är därför att vi har ju då så mycket färre roller också. Mm. Om man tittar på skådespeleri så är det ju killarna klarar sig ju alltid med jobb. Sexpjäser innehåller ju 20 gubbar och två kvinnor. Va? Så att det finns ju arbete. Men jag tror att det kan vara minst lika svårt för en man, alltså en ja. ung kille. Så att det är det något... kanske är så. Vi vet ja, ju inte det, för nej. vi är ju inte det. Men du, jag måste bara sista citatet här. Jag har sett ett motto som du har, som är fantastiskt. Börja om, mm. säger du. Mm. Men vad då? Hur menar du? Jo, jag börjar om. Jag tänker nog väldigt mycket på Strindbergs dödstans när vi spelade ju den 150 gånger, tror jag. Min man och jag på Dramaten. och där slutar det med hans underbara replik. Mannen där, mm. Edgar, Han säger vi stryker över och går vidare. Det gör man ju i äktenskap som håller. Ja. Man börjar om. Börja om, det ska jag börja säga. Börja jag skär det från börja. dig. Jag måste bara påminna allihopa om att vi snart kan se In För det är premiär den 14 februari. Mm. Eller hur? 14 februari på Elverket, alltså Dramatens Elverket. Stort tack för att du ville komma hit. den här söndag morgonen. Tack. Och spark i baken. Ja,